Okej, hej. Jag har varit AFK hela gamet i princip. Och går tillbaks typ nu. Nyss, när det var 5 spelare kvar. Så kommer jag tillbaka. Och ja. Så flyger jag inte där igen. Okej, jag vet var nu. Fyra dåliga bilder alltså. Avslut. Ah, ja. Det där var det. Jag var AFK i princip hela gamet. Så ja, vi hörs i nästa video. Hejdå.